du på jakt efter en riktigt liten router att integrera i någon typ av projekt, då ska du titta på Maestro E214. Häng med, ska jag berätta mer. Maestro E214 är en kompakt och väldigt robust 4G-router. Den är inte bara liten, utan den är dessutom laddad med en rad olika egenskaper. Den har då dubbla Ethernet-portar på undersidan. Den har en seriell port som har RS-232 eller RS-485 med hjälp av en tilläggsmodul. Den har en strömmatningskontakt som har en självlåsande Molex-anslutning, vilket gör att den inte lossnar om routern utsätts för till exempel vibrationer. Routern kan monteras på DIN-skena med hjälp av ett DIN-fäste som är ett tillval. Här på ovansidan så ser vi plats för dubbla SIM-kort, plats för SD-kort och dessutom då antennerna som är wifi längst ut och de två stycken 4G-antennerna. Routern har SMA-HONA-anslutningar för 4G och RP-SMA för wifi. Den här routern, den är som du ser mycket, mycket kompakt, men den är laddad med en rad olika egenskaper. Routern har möjlighet att konvertera Modbus RTU till Modbus TCP och dessutom har den en inbyggd Modbus Master. Så den här är ypperlig för industriella applikationer. Den här routern, den har stöd för LTE Cat 1 och det ger en överföringshastighet på upp till 10 megabit per sekund. Den här routern är ju inte främst avsedd för den som vill surfa snabbt, utan den som söker en pålitlig uppkoppling för en process eller maskin till exempel. Den har ju stöd för industriella protokoll och andra typer av funktioner som värdesätts i M2M-applikationer där man vill ha en router som kan sitta uppkopplad år ut och år in utan tillsyn. För mer information om Maestro E214 så besök vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 43 00. Tack!